Jag ska beräkna 14,4 procent av 400 millimeter. Och Då kan jag använda mig av det här sambandet som säger att delen, de här 14,4 procenten av de här 400 som jag ska räkna fram, kan jag få fram genom att ta andel Multiplicerat med det hela. Och andelen då, andel det är vårat 14,4 procent. Och gör jag om det i decimalform så blir det 0,144. Så det ska jag multiplicera med det hela som är 400. Så 0,144 multiplicerat med 400. Sådär, det är detsamma som 57,6 mm.